Ännu en gång står vi framför en elbil. Trampa ner bromsen och lägg i drive. Kör! Men det ska inte behövas vrid ratten. Det går inte. Det är Skoda. Av någon anledning gillar jag dem bättre än VW. Jag plingar lite grann, tycker att det var för fort där. Ja, det tycker jag med. Här måste man dra ut med manuellt. Det här är alltså lyxbils... Och så var det ett kort. Man är, skulle jag säga, dum i huvudet om man privatleasar den lilla versionen. Så ska vi göra det här tricket som man inte ska göra. Oj, oj, oj. Ja. Kommer vi få skäll av Skoda? Japp. Japp. Jag åker till Sebbe, ska han få vara mekaniker. Jag tror han fixar det bra. Ja. En säkring. Japp, den här säkringen ska man ta bort, för det ska man ju inte göra förstås. Men vi gör det i alla fall. Ja! Wow, såg du? Vilken supersladd. Vi slänger i säkringen. Alrik tyckte det där var jätteroligt. Skoda vet att andrahandsvärdet... Men fan. Nu ringer vi 112 typ. Nej, det gör vi inte. Nödsamtal. Shit, jo det gör vi. Tryck på nödsamtalet har avbrutits manuellt. Ja, vi säger välkomna till Förnuft och känsla med... Peder Karlsson och Alrik Söderlind. Ja, Ännu en gång står vi framför en elbil. det gör vi. Vi får nog vänja oss vid det. Ja, det är ju typ 40% av bilarna som säljs idag som är laddbara. Ja. Och det är mest laddbara bilar som kommer. Ja. Och det skojar egentligen nu att det är under det här, så här nere någonstans, då är det samma sak på massa bilar. Men så kommer den här överdelen och det här skiljer sig åt. Ja. För i den här bilen finns ju då än så länge bara i 3 versioner. Volkswagen ID4, Skoda Enyaq och sen så nu Audi Q4. Och så kommer det säkert en Seat också. Exakt samma. Samma bilar. Okej. Det låter ju inte så kul i och för sig. Nej, Ja. det gör ju inte det. Fast å andra sidan tänker man efter. Men det har väl varit så förut med? Exakt. Så det är inget nytt. Det är inget nytt. Nej. Det är bara att de är Och mer... små ändringar här och där och ditt och datt. Ja. Det är precis som det har varit jämt. Så det kan vi Precis. inte börja gnälla om Nej, nu bara för det. Det kan vi inte göra. Nej. Berätta lite om den här bilen. Alrik. Det finns i 2 stycken batteristorlekar. Man kommer 35 mil med den största. Det finns Du ska inte säga vad den heter först och sådär. Enyaq. Ja. Och vet du vad Du Enyaq börjar står prata för? om batteristorlekar i första Ja, det är det gör. viktigaste med elbilar just nu. Ja. Det kommer inte vara viktigt om 5 år. Nej. Jo, den heter Enyaq och du vet vad det står för? Nej. Livets källa. Marknadsavdelningarna fortsätter att Tänk imponera. efter. Ja, det här är livets källa. Ja. Vad sa du om batterikapaciteten? Batteristorleken? 60 och 80 ungefär. Ja. Heter de bilarna. Och det är ungefär, man kommer 35 mil på den stora och kanske, ska vi tro, 25 mil på den lilla. 2 olika motorer, 180. Checkreggad! Ja, det är grejer. Det var coolt. Skoda kom till livet 1895 som ett företag som gjorde cyklar. Lorin och Clement hette de gubbarna som började med det här. Och jag älskar ju att äntligen har Skoda kommit tillbaka med... Sånt här? Skoda kommer tillbaka med bakhjulsdrift igen. Det gillar jag. Jag har ju haft en Skoda med bakhjulsdrift. Det var ju liksom innan det blev det här Volkswagen. Då var de riktiga. Det var de ungefär som Volkswagen var tidigare. Bubblorna med motorn bak och bakhjulsdrift och liksom entusiastkärror. Men så blev det Volkswagen med framhjulsdrift. Men nu är vi tillbaka med bakhjulsdrift. Jag tycker att både Seat och Skoda är liksom ballare än Volkswagen själva nu för tiden. Ja, de tar ut svängarna mera. Ja, så att liksom VW har blivit liksom, det är inget stora systermärke längre på något sätt. Jag gillar ju typ Skoda och Seat mer. Varför är det så? Ja, men ska de kunna växa så måste de ha lite mera personlighet än Volkswagen som är det stora varumärket. Ja. Volkswagen är dominerande helt och hållet. Ja. Men så måste de andra vara lite erbjuda någonting annat. Ja. Och då blir de roligare helt Ja, då blir de roligare. Okej, vi kan inte stå här och snacka hela dagen. Nej, vi ska titta på den här grillen. Vad ser den ut som? Kolfiber det är nästan. ingen grill, vi kan titta på den så här. Vad är det här? Nu kommer du få skäll av Sebbe snart. För han måste kunna klippa någonstans. Jag vet. Ja. Det här ser ut som någon sorts hockeyskydd eller någon sån här som man stoppar in i munnen när man ska boxas eller något sånt där. Eller hur? Har du boxats mycket? Jättemycket. Ja, jag ser det på dig. Men det skojiga är att det kommer komma ett crystal face här i senare med jättemycket dioder så här. Då kommer det se ut som en sån här kanske upplyst tandställning. Det kommer bara lysa hela fronten. Men den här var bra! Det var det! Pluspoäng Skoda! Man hittar den här direkt. Du, hittade du frunken då? Det här ser ut som en motor för fan. Hittade du frunken? Men det finns ingen. Nej.
Det var ju dåligt. Visst var det? Men då har man ingen nytta av att den här var bra. Nej. För de har inget här att Så göra. måste man hålla på och pyssla med det här själv också. Det är lite jobbigt. Men den här är alltså då, som vi kör nu, bakhjulsdriven. Så det kommer ju in en motor egentligen då på den fyrhjulsdrivna. Men hur fan kan de få det att se ut som att det sitter en motor här när det inte finns någon motor? Det är en massa elektronik. Vad är det här för stor jävla låda? Är det ett batteri eller? Det är nog ett batteri, ja. 12 volt och sånt där finns det ju i alla de här bilarna också. Men det är värmesystem och elektronik och alltihopa. Men det kommer ju då komma 2 olika styrkor på fyrhjulsdrift på den här bilen längre fram. Men det känns inte bra att det inte finns en frunk. Man vill ju lägga sladden här. Eller hur? Ja, det vill man göra. Ja, det är klart man vill. Ja. För bakluckan har man alltid massa grejer i. Exakt. Man kan inte ha den under Nej, så det här lådan. var underkänt. Nej, det här var underkänt. Ja, har vi här. Det är en bagagelucka. Ja, det har vi. Vet du hur många liter den rymmer? Det är 585. Ja. Den är 42 liter större än Volkswagen ID4 i bagaget här. Jaha. Jag ska titta in här. Det finns lite fack här nere man kan gömma grejer. Här under kan man ha laddsladden. Det går inte att fälla. Det är ett stort och fyrkantigt, ett bra bagageutrymme. Tycker jag. Den är 6 cm längre än ID4. Så att den är alltså lite rymligare. Men varför ska man köpa ID4? För det är inte Volkswagen. Jag vet inte. Det måste vi ta reda på. Vi har ju kört ID4 mot V90. Ja. Man kan se den länk här uppe till. Där ja! Exakt, där uppe. Där har vi den länk. Kan man se den filmen? Ja, det är bra. Kända för att vara lite finurliga. Med små finesser. Och här. Isskrapa. Det sitter här. Jag vet inte vad vi ska sitta i bakluckan för. Måste man gå Men tillbaka? du, de hade någon jävla paraply som Ja. Rolls Royce också. Ja! Skoda säger ju att de är simply clever. Eller hur? Hur får man ut det då? Tror jag. Ja, måste man dra ut med manuellt? Det här är alltså lyxbils... Och så var det ett kort. Då var det lite ledsen. Men det är ändå lyxbilskänsla i det hela, va? Är inte det? Alltså lite finesser. Det är man... Vad fan, det funkar ju inte. Tidigare sa man att de var nuftiga Skoda. Kolla här, det här spektakulära utskjutet. Ja, jag är med. Oh! Känner igen dig själv. Sådär ja, här så. Nu då. Oh! Ja, det var kul. Ja, bra. Men jag håller på med det där så kommer jag ondgöra mig lite grann kring Ja, nu har jag ju pajat. elbilarna. För det är så mycket olika saker som man måste ta reda på. Laddhastigheter och olika batterier och olika paket och man blir förvirrad och allting ändras också. Med vanliga bilar så köpte man då någon bil och sen var de ungefär likadana under 5 Ingen år. kommer någonsin få ut det där igen. Så kom den upp facelift. Men de här bilarna, de uppgraderas hela tiden, även hårdvaran. Så det blir nya grejer hela tiden. Då gäller det att ha liksom rätt. Den här bilen kommer ha snabbare laddning om den tillverkas efter 25 maj. Ja. Och sådär. Och samtidigt kommer de också ha då... Alltså ni behöver inte gnälla i kommentatorsfältet om ni säger men den där har ju 9 volts batteri och inte 4. Eller hur? Nu är det kanske inte 9 volts batteri. Nej, det är det. Men ni fattar vad jag menar. Alltså det förändras, spesarna förändras dag för dag. Så det är hopplöst att hålla reda på siffrorna. Ja, inte ens Skoda-killarna. Jag frågar den här till exempel, den här har ju 180 hästar på el. Ja. Och ID4 har 170 hästar på el. Ja. Men han säger, oj då var det så. Han har inte koll på det. Alltså, folk har inte koll för det går så fort och det händer saker. Men de har samma vridmoment på motorerna fast det är olika hästkrafter. Och allting liksom beror ju på hur man programmerar sakerna. Och så ondgör med en sak till. Alltså det är först och främst att man måste nästan vara ingenjör för att kunna köpa rätt bil. För det är så mycket att ställa... Alltså, Nej, man behöver inte vara ingenjör Jo, för att det blir köpa så. rätt bil. Det räcker att man tittar på förnuft och känsla. Ja, och så det reder gör vi man. ut det. Och vet du vad, man ska också läsa i testerna. För vi testar ju allting supernoga i tidningen. Ja, just det. Det gör vi. Och med alla mätningar och alla resultat och alla små glitter. Där finns det alla uträkningar vad det gäller ekonomi. Exakt, allting finns där. Ja. Så att vill man veta... Köp tidningen Ja, om du är lite mer nördig. ja, vill du veta allt så köper du tidningen. Vill du ha ett mera översiktligt reportage så tittar du på den här filmen. Och så kan du prenumerera på vår kanal och sådär. Ja. Och glöm inte att trycka prenumerera för nu du vet det bara sprutar ut filmen. Du kommer missa något om du inte gör det. Ja, det är så är det. Ja, ska vi köra lite nu istället? Du har ju pratat sönder mitt huvud. Ja, okej då. Okej. Nyckeln. Nu, är det någon som har nyckeln? Den ligger här. Nyckeln, väntas. Vad fan? Det säger att den finns inte här. Den är ju här. Bilen är helt av nu. Den är jätteav. Tryck på start då. Ja, det kan vi göra. För det ska, fast det ska Trappa inte ner behövas. bromsen och lägg i drive. Kör! Men det ska inte behövas. Vrid ratten. Det går inte. Det blir ingen provkörning idag. Kör då. Nu, kanske. Kör. Där, nu.
Men gud. Nu är vi igång. Vad fan. Det här var... Ska det krävas 3 ingenjörer för att åka iväg? Ja, vi ingen det går av inte oss. att ladda den mobila enheten just nu. Ta bort alla andra föremål ur telefonfacket. Oj då. Fan, man blir tillsagd och de skäller om man gör fel. Ja. Vad är det frågan om? Kör lugnt. Oj, Vad fort du kör. Den här känns ju mer som en vanlig bil. Alltså, Aha, vad det gäller växelväljare, vad gäller instrumentering, vad det gäller... Här har vi faktiskt riktiga knappar. Ja, det gillar jag. Det gillar jag också. Ja. De har ju förstått ID4, det jag höll på att få frispel på där, det var ju CTS-värman, va? Då så. Sätt på den och se om den är bättre här. Jag tittar, den ligger ju framme där i displayen. Ja, Och den man kan sätta av och på den. på en gång. Jag gillar redan den här bättre än ID4 på grund av det. Bara en sån så enkel sak, ja. Nej, vet du vad? Det går inte att stänga av den här jäveln heller. Jodå. Det är lite, Jo, där. man får vara lite Man är för snabb. tålmodig, Jag är för snabb helt enkelt. Ja, din processor är snabbare än bilens. Ja, och det säger inte... Jag vet inte hur positivt det är för den här bilen. För jag är inte tvärsnabb. Ja, men du har en bra råstyrka. Ja, precis. Jag är stark korta stunder. Vilja. Korta stunder är jag Korta stark. stunder och mycket vilja. Inte så jävla uthållig inte. Nej. Hörru du, jag måste säga så här spontant att jag säger det igen. Seat, Skoda. Ja, av någon anledning gillar jag dem bättre än VW. De kanske är personligare. Det är så här. Ja. Jag har ju haft Skoda men inte Volkswagen. Gasa på, annars kommer du få skäll av D-läget är Sebbe. det vanliga läget. Sen så B-läget, tryck bara en gång till, då får man B. autobroms. Okej. Alltså lite så här regenereringsbroms. Ja, jag fattar. Men det jag skulle säga om det här med problemen med bilindustrin idag, det är att teknikutvecklingen går så fort. Ja. Så att de Oj, du går på gas in i den där kurvan. Det är inte varje traditionella dag. biltillverkare, alltså, det går att köra om, det går att bli omkörd. Och det finns ju 2 koncerner tror jag som är absolut bäst just nu. Ja. Det är ju Tesla först och främst då, och sen så är det Kia och Hyundai som är väldigt, väldigt duktiga, som har 2 bilar som är på gång och som kan göra de här bilarna liksom kännas väldigt gammaldagsa. Ja, jag fattar. Väldigt fort. Nu ska vi se. Sluta trycka på massa knappar medan Nej, vi har haft normalläget här. Nu Ja, ska vi sätt få på sport. Supersport. Så, nu så. Och så har de i den här stora SUVen en racerbana med en flagga. Ja. Då förpliktigar det att man ska kunna köra på bana. Eller hur? Ja, vi gör ju det. Så då behöver vi inte skämmas. Nej. Och den går... Så den, Du är väldigt aggressiv idag, tycker du? Alrik. Ja, men den Du är är på hugget. snäll och fin och trevlig att köra. Det är väldigt komfort. Också fin komfort på vanlig väg. Den här har ju den här elektroniska stötdämpningen som jag absolut skulle ha om jag skulle köpa den här bilen. Alltså, Ja, det plingar lite grann, tycker jag att det var för fort där. ja, tycker jag med. Däremot tycker jag att autobromsen funkar inte alls på banan. Jag måste bromsa själv. Det är ju bedrövligt Det är faktiskt. bedrövligt. Ja, det är Oj, bedrövligt. vad jag far och flänger. Lite understyrt. Jag har ingenting att hålla med. Lite Och där fanns understyrt. ett Det är handtag. konstigt. Men den är alltså bara bakhjulsdriven i den här bilen. 180 hästar, 410 och back wheel drive. Japp. Ja, men det känns bra. Den Gör är det. lättkörd, harmonisk, men har ju inte det här elbils superklippet som en Tesla har eller så. Den har inte det här kuliga, den har mer ett komfort. Nej, men det ska du inte behöva ha Nej, kanske. det är en komfortfamilj elbil. Ja. Lättkörd, smidig, trevlig. Ja. Men inte det här wow! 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 Det kommer ju fyrhjulsdrivna versioner med upp mot 300 hästar. Oj. Nu Hur ska många vi se. horsepowers hade den här? 180. 180. Ja, men det räcker jättebra till allt. Nu ska vi åka bort någonstans och ska vi göra det här tricket som man inte ska göra. Oj. Ja. Kommer vi få skäll av Skoda? Japp. Japp. Så är det. Så är det. Vi åker till Sebbe, ska han få vara mekaniker. Jag tror han fixar det bra. Ja, vi pratar med Sebbe. Han kan. Gör det. Ska vi se. Nu behöver vi hjälp, Sebbe. Vi kan få låna den där. En säkring. Japp. Den här säkringen ska man ta bort, men det ska man ju inte göra förstås. Men vi gör det i alla fall. Varför det då? För då, enligt i alla fall teorin, så kommer vi släppa loss ESP:n och då kommer den kunna liksom gå med all effekt utan... Det är jag rädd för att man drar fel säkerhet. Man drar den som sköter bromsarna till exempel. Ja, det kommer jag märka ganska snart. Men om man drar den här säkringen och inte sitter i bilen, Ja. då kommer inte bilen gå att köra.
Så att ska man göra den här trimningen, då måste man en måste sitta i bilen, en måste göra trimningen. Men varför gör vi det här? Vi kommer aldrig mer få låna en bil. Men ska man inte göra sånt här då? Vi är på bana. Dra säkringar. Ja. Åh herregud alltså. Jag trodde det var jag som var den. Han ser väldigt... Sådär ja, nu är det någonting Manöverbromsfunktion. Där har ni den. Tack så mycket. Fel broms. Uppsök verkstad. Ja, det gör vi inte. Här är den. Med din telefon. Tack så mycket. Nu ska vi se vad som händer. Vad säger du? Jag vet inte vad du håller på med riktigt. Det känns ingen skillnad. Men hade det varit jätteblött så hade det kanske sladdat. Ja! Wow! Såg du? Vilken supersladd Det verkligen. där är första gången hon har sett rykande bakhjul på en Skoda Enyaq. Så jävla kul! Så jävla tramsigt. Jag spyr alltså. Det var det larvaste jag var med om. Ja, det enda som händer är att den fortsätter understyra fast däcken... Ja, men du ska se vid rökmolnen. Det här är sånt som inte har sett så ofta. Av förklarliga skäl. Vad det understyr! Det understyr fruktansvärt. Men det är, och så drar du ett bältet så. Ja, alltså, jag får ju fan ingen luft. Men det är så här man vill ha bilen. Varför finns det inte en sån här knapp så man kan få leka lite grann? Man vill ha bilen fruktansvärt understyrd. Som sagt, det här ska man inte göra. Nej, det ska man inte göra. Nej, men undrar om tiden blir Och snabbare. när vi kör varvet så kör vi med säkringen i såklart. Ja, såklart. Det är ju säkra grabbar. Det här ger absolut ingenting. Det är jättekul. Vad den lät. Hörde du? Hela bilen skriker efter hjälp. Nej, men den liksom... Den är lite raggar... Nej, men den rumpan går ju inte ut någonting. Det bara ryker. Det här var ju totalt värdelöst. Det var skojigt. Jag gillar det här. Fin styrning, fin balans. Lite understyrt för att säga. Men väldigt trevlig. Och väldigt fin bil på långväg. Alltså komfortabel, mysig. Jättetrevlig bil att köra. Och märker att jag alltid efter 1,5 varv bredvid dig så slutar jag prata. Det blir så här. Ja, men det har vi provat och det här är faktiskt bra. Ja, men det visar ju. Det finns ju alltså over the air updates som kommer komma på de här bilarna. Ja. I och för sig på den här bilen måste man åka in till sin verkstad först och så får den här updates-funktionen. Ja. Men i alla fall. Ja, sätt i den här säkringen så kör vi lite varv. Jag ska säga att alltså, längre fram kommer man kunna få nya körversioner eller ny programvara. Så man kanske kan få ett riktigt sportläge där man kan liksom släppa loss all kraft. Ja, för nu är sportläget allting i liksom. Yes, box. Ja, ska vi köra varvtider? Vi slänger på den här Vi säkringen. slänger i säkringen. Ulrik tyckte det där var jätteroligt. Smackar du i det där sportläget du? Okej. Sport. Men vad tycker du om bilen då? Om du skulle göra en professionell utvärdering just nu. En professionell utvärdering talar om för mig att den här bilen är alldeles utmärkt att köra runt i. Ja. Den känns väldigt odramatisk. Väldigt och komfortabel, trygg, trevlig, bra familjebil, bra mysig, alltså åka runt i bil. Inte världens skojigaste bil, men inte så tråkig heller. Alltså, det är inte en underhållningsbil, inte... Varför blir jag andfådd när jag kör bil? Vad får vi för tid nu idag? 47,92. Okej, det är bra, den tar vi. Ja. Ska vi köra eller ska du bara skriva ner den på en gång? Nej, vi ska skiten. Är du redo? Ja, jag är med. Då säger vi klara, färdiga, kör. Där. Och den drar iväg. Det var bra. Ja, jag gillar instrumenteringen också. Och styrningen. Den har väldigt bra vändcirkel den här bilen också. Under 10 meter. Som gamla Volvo-bilarna. Väldigt bra. Det är en bra sak för att vara en praktisk bil. Jag ligger stumt faktiskt här. Du är lite flåsig också faktiskt. Ja, jag är väldigt flåsig idag. Det var någon som frågade om det här kommer bli lika mycket stön som det var när vi körde Tesla Model 3 och Polestar 2 idag. Stönade vi då? Jag tror du hade en film eller en ljudslinga från den stönandet. Ja, just det. Så var det. Ja, när det låter nästan som att du har sex. Ja, var beredd att trycka på knappen här. Oh! 47,66! Och jag sa 47,92. Fy fan, här är en kille som har koll. Är det en SUV eller är det en crossover eller vad är det för någonting?
Jag vet inte riktigt skillnaden. Nej, jag tycker att det är en crossover. Jag tycker inte det är en SUV. Men vad är definitionsskillnaden då? Alltså den är bakhjulsdriven. Och den har inte någon terrängambition överhuvudtaget. Nej, okej. Då har vi svaret. Crossover. Crossover. Och det är coolt. Ja, om man tycker crossover är coola så är det här supercoolt. Det är det coola sättet att köra MPV. Och nu kom det ytterligare ett ord, MPV. Ja. Avkörningsspåren från Minin är fortfarande kvar där. Wow. Peters Corner. Det finns ju alltså en 60-version och en 80-version. Och så har jag roat mig lite grann. Den här 60-versionen kostar 450 000 ungefär och 550 000 för 80-versionen. Ja. Men om man lägger på all utrustning som finns i 80-versionen så är det ungefär 50 000 som skiljer. Ja. Och då kommer man ju då alltså mycket längre med den här 80-versionen förstås. Ja. Så att, var det bättre att köpa den då? Ja, för det är det som avslöjar alltihopa. Det är privatleasingspriset. För 60-versionen är 4 och 8 och 80-versionen 4940. Och jävlar. Det är de ingen kommer skillnad. inte sälja någon av den. Nej, alltså man är, skulle jag säga, dum i huvudet om man privatleasar den lilla versionen. Ja. För det är 150 spänn extra ungefär. Så du som tittar på det här nu och har privatleasat den lilla motorversionen av Skoda. Varför säger jag alltid Skoda? Skoda Enyaq, du är dum i huvudet. Eller inte välinformerad, kan man säga. Dum i huvudet, visst. Okay. Vi har bestämt det nu. Ja, dum i huvudet, eller informerad. Men det betyder också att Skoda vet att andrahandsvärdet... Ja, men fan. Alltså, jag har jobbat med sådana här oproffsiga människor. Och du ska inte titta vem det är som ringer. Du ska bara stänga av. Jag ska bara försöka bli av med det här. Så... För det känns alltid som du sitter och funderar på att svara. Nej, jag vet när inte du tittar svara. på vem det är som ringer. Så, det betyder att Skoda vet ju att andrahandsvärdet på den här större versionen är så mycket bättre, så man tar alltså samma pris för privatleasingen. Ja, just det. Sen är det skoj att om du ska köpa de här bilarna så måste man in och titta på Volkswagens priser, och de kanske har någon rabatt någonstans eller så, eller Skoda-rabatt, och det är samma saker egentligen. Ja. Men jag skulle ju utifrån produkten skulle jag välja Skodan. Alltså interiören, bara den. Skodan. Började du jämföra mot en annan bil? Jag missade den. ID4 där. Ja, jag fattade inte att du började med det. Helt plötsligt bara att du skulle, vi pratade om mellan 80 och 60 batteriet, och helt plötsligt sa du att du skulle välja Skodan. För det är ju Skoda båda två, så att säga. Sen kommer den här också komma med 2 olika fyrhjulsdrivssystem. 25 000 extra för billigare, och sen så kommer den till. Så att om man vill ha fyrhjulsdriv så kommer det komma också. Ja. Och det kan man väl om man behöver. Men alltså, som vinterbil så duger den bra. Du, jag skulle säga så här att hur mycket skiljer prismässigt mellan VW ID4 och den här? Att det går inte att jämföra bilarna, för man får olika utrustningar och allting olika. Så de har gjort det så när de har krånglat till det på flit. Så det går inte att göra exakt samma. Det får man hålla på väldigt länge. Ja. Så att vi struntar den. Ja, skitsamma. Jag hade valt Skodan. Jag sätter upp priserna här. Ja. Grundpriserna finns här. Ja. Ja. Men jag hade valt Skodan, säger jag bara. Ja, absolut. Ja, jag hade valt Skodan framför ID4. Jag med. Ja. Vad trevligt att vi är överens. Helt överens. Ja. Men jag skulle bara säga en sak. Den här lilla, om man köper lilla motorn, då får man inte... Det är det ju inte motor. Nej, lilla batteriet. Det är batterier här. Vi kör ju elbilar. Ja. Då får man inte värmepump, och det måste man ha. Om man ska ha elbil och köra på vintern. Då behöver man värmepump. Så det är en viktig sak. Vi har fått så mycket skojiga frågor. Om den här? Ja. Vad trevligt. Japp. Nu ska vi se, frågor till mig. Enyaq betyder, som jag sa förut, livets källa. Upplever ni något av detta i den... Det är stora ord. Ja, det är väldigt stora ord. Jag svarar nej på den frågan. Ja, jag känner inte att jag kommer närmare livets källa genom att köra den här bilen. Nej. Nu ska vi se. Ska vi ta dina frågor först? Du kan göra det. Ja, det spelar ingen roll. Men jag svarade på din. Ja, men det gör ingenting. Är Enyaq det bästa bilvalet just nu, undrar Danne. Alltså, om man ska ha en familjebil som är stor och rymlig och har 500 000 eller 5 000 kronor att lägga på privatleasing, så skulle jag säga ja. Jag skulle säga att ingen elbil är det bästa valet av bil just nu än, med tanke på laddnätverk och så vidare. Men vilken är det bästa? Som elbil betraktat så tycker jag nog att den är ganska nice faktiskt.
Men om du skulle ha en familj och har 500 000 att lägga, vad skulle du köpa då? 500 000 att lägga? Det vet jag fan. 500 000. Då skulle jag lägga 500 000 i handpenning och köpa en Bentley med en Tiger. Och så tar resten på lån. Då har du spräckt alla budget. Är bästa familjebilen en Tesla M3 eller en Polestar eller den här? Och det är ju helt olika bilar. Polestar är ju ingen familjebil. Model 3 är ju bättre som familjebil än Polestar. Men det här är ju en riktig familjebil. Jag skulle ju välja den här för Teslan alla dagar i veckan. Ja, jag med. Sen är Teslorna bättre på vissa saker. Ja, jag är medveten. Men jag gillar den inte bara. Nej. Hur är ekonomin jämfört med en laddhybrid, undrar Marcus G. Och jag har tittat gärna på det här. Alltså, jämförbar storlek, laddhybrid eller elbil, så kommer det bli bättre ekonomi med elbilar i dagsläget. Det är faktiskt, du får ju 70 000 i prisreduktion numera på att köpa en elbil. Bara där så närmar Men ditt liv kommer bli mycket krångligare också. Om man åker långt så är det om man inte bor så att man kan ladda hemma. Absolut, men här kommer... Men alltså det är väldigt många som bor som man inte kan ladda hemma. Ja, man får inte glömma det. Nej, då ska man inte ha en laddhybrid heller, för då är det ännu värre att ha en laddhybrid. För vad ska du betala massa pengar? Vad fan ska du med laddhybrid till då? Är ingenting? Nej, köp en vanlig bil då. Ja, eller köp en begagnad bil tills... Ja, en vanlig bil är väl också begagnad. Ja. Men som sagt, ekonomin mot laddhybrid, det är bättre att köpa elbil numera. Så är det. När kommer det med fyrhjulsdrift, undrar Putte, och den kommer i september. Bra, snabbt svar. Japp. Kan man filtrera bort långsamma laddare i navigationen? Och vi har den här bilen en dag. Vi har inte hunnit med detta riktigt. Navigering. Kan man filtrera bort långsamma laddare? Oj, det var en intressant fråga. Ja, nu ska vi se här. Laddning. Hem. Det kan ju ta dig flera dagar att fixa. Kan du prata med Laura? Hej Laura! Navigera till Södertälje. Och så lägger du dig i. Ja, jag vet inte vem som pratar, men okej, du. Jo, jag pratar ohyggligt mycket tydligare än vad du gör. Det tror du. Ställe! Okay. Laura! Hallå Laura! Kör mig till Södertälje! Nej, den funkar inte. Där då. Röststyrningen är paj. Där. Laura! Kör mig till Södertälje. Vad ska vi till Södertälje göra? Vi ska lämna tillbaka bilen där. Jaha. Nej, jag gillar inte det här. Den här funktionen. En gång till. Försök navigera till Södertälje. Fan. Navigera till Södertälje. Menade du Södertälje? Ja, jag menade Södertälje. Jag sa ju Södertälje. Starta först i navigering. Starta först din navigering. Så vi vet inte exakt. Men all röststyrning är värdelös. Ja. Ta bort det från bilarna. Genast. Jag betalar gärna ett tillägg för att slippa. Telefonen. Lägg det som ett tillval i tillvalslistan. Ta bort röststyrning. 7000 spänn. Jag skulle betala det direkt. Vad kan Q8 tillföra som inte Skodan gör? Lite finess. Hur då? Du specificerar detta. Hur jag ska jämföra körupplevelsen i Q8 mot den här. Ja, för det är två extremt olika bilar. Q8 är mycket mer komfortabel, den är mycket rymligare, den är mycket manligare, den är mycket finare, den är mycket tuffare, den är mycket coolare. Den är mycket, jag tog argumentet slut. Den är mycket bättre och den är bra bara. Den är lite mer premium kanske. Den är mer premium, absolut. Ja, det är ingen likhet mellan den här och Q8. Det är stora bilar, familjebilar båda två. Ja, men den här är inte så jävla stor så. Den känns inte så stor. Har du provat baksätet? Ja, det får plats folk. Men när man sitter så här så känns ju Q8 8 gånger större. Vill du bryta av pekskärmen? Det ska ju vara integrerad i instrumentbrädan, påstår Håkan L. Vem fan är Håkan L? Det vet jag inte, men han är en av våra trogna som ställer frågor. Jaha, jag trodde frågan var att Håkan L påstod någonting. Nej, Håkan L. Det är Håkan L som ställer frågan om jag vill bryta av den här. Ja, lite grann får jag, nu, bara för att du sa det nu Håkan L, så får jag ju såna här tvångstankar att jag måste göra det. Men gör inte det, snälla. Jag gillar inte när det ser ut som man har satt dit en iPad. Det har jag sagt förut. Ja. Men skärmen i sig är trevlig. Men jag håller med Håkan L.
Du är något på spåren bara nu, och nu kommer jag inte kunna sluta tänka på det, för nu känns det bara som jag vill knäcka den där jäveln. Men den här är ju mycket mer än ID4, känns den här mer integrerad, och även framförallt den här... Det var en söt liten display i mitten. Ja, och den har en väldigt bra head-up display, har du sett den? Nej, för jag har solbriller på mig för jag tappar bort... jävlar vad bra den var. Den är jättebra och stor och fin, den kostar extra, men den är vad väldigt är det fin. att man inte kan ha solbriller på heads-up display? Gör så, Va? sitt snett med huvudet. Ja, jag kan sitta så här och köra. Bra. Känns det rimligt att den betalar 575 000 för en Skoda, och vem har råd med detta som privatperson, undrar Svantefarsan? Svantefarsan, det är många som har råd med 575 000. Så att det är inga problem. Men varför ska man inte betala 575 000 då? Och så får man tillbaka 70 000 i rabatt då. Men, 500 lax. Ja. Det är klart det är mycket stålar. Det är jättemycket pengar. Men å andra sidan, det är vad bilarna kostar nu. Så får man ju tycka att det är dyrt, fine. Men det är ju för fasen vad de kostar. Den här sticker ju inte ut prismässigt mot något annat. Nej, totalekonomin blir bättre ändå med elen och låg... Ja. Och jag gillar den här bättre än Folkan. Får jag lov att säga. Materialvalen här nu då, känns den som jämför med din Audi? Hur är det med materialvalen? Nej, jag tycker inte det är mycket att jämföra mot min Audi. Jag tycker att Audi känns mycket mer premium. Yes. Och det ska den ju göra. Är Skoda ett B-märke, undrar Love B? Alltså eftersom jag gillar Skoda mer än VW så får jag väl säga nej på det. Det ska ju vara någon form av lilla syster egentligen, antar jag. Men jag gillar den här bättre än VW:n, så att nej. Nej, man må absolut inte tycka att det är... Det är snarare en smakfråga nu för tiden. Det är en smakfråga. Den är inte sämre. Den var väl det back in the day. Ja, då var det en öststatsbil. Kommer du ihåg de där jävla pick-upperna som kom? Ja. Tvåsitsiga, pyttesmå. Med de rostade sönder. Efter 3 år så var de helt slut. Och de kostade 70 000 kanske. Ja, de kostade 70 000 nya eller något sånt där. Men nej, jag tycker inte det finns någonting i en sån här som vittnar om att det skulle vara någon sämre bil än VW. Inte vad jag ser i alla fall. Varför blir man automatiskt en dålig bilförare om man kör Skoda, undrar, eller påstår kanske rättare sagt Mattias K? Mattias K, där skulle jag vilja säga emot dig. För det finns många andra märken som kommer före i köra dåligt-listan. Och där inlägger jag BMW och Audi till exempel. Ja. Som helt plötsligt tror att de är racerförare och rallykallar. Och de äger vägen. Ja. Så att Skoda har jag aldrig reflekterat över att de har dåliga. Men det kan vara så, det som kan ligga i det, och det tror jag ligger i flera, det ligger nog i märken som Peugeot och Renault och sånt också, det är att ingen bilentusiast eller som gillar att köra köper kanske Skoda, Peugeot och Renault och de typerna av märken, utan det är en nödvändighet A till B-märke mycket, mycket mer än en Audi eller en BMW, där förarna kanske är lite mer entusiastiska. Det här är min egen analys. Och då kan jag tänka mig att någon som har köpt en Peugeot 407 och åker runt liksom är inte bilintresserad och skiter i bil och kör bil 4 gånger om året, och då kör man in i saker och beter sig konstigt. Jag tror man kör dåligt kanske på olika sätt. Ja. En BMW och Audi... De kör dåligt för att de kör som idioter. De kör lite för fort och tränger sig i köerna, men den här eventuellt på Skoda... De kanske kör på trottoarkanter och parkerar snett och sådana där saker istället. Yes. Ja. Är det en hundbil, undrar Marcus G? Funkar alldeles utmärkt som hundbil. Jag måste bara berätta lite om det här med laddning också. Man får ju med så här billigare laddning första året, eller man får betala i till, tror jag, 5 500 kronor för det. Men jag vet inte, jag har lite svårt för det här. Och sen så får man betala 85 kronor i månaden. Då får man ladda för 6,29 per Ionity, och betalar man 109 kronor i månaden då får man ladda för 3,40 och så vidare. Det var hos Volkswagen, och Ionity och Skoda har ungefär samma sak. 235 kronor i månaden får man betala, då får man ladda för 3,90. Alltså det här, man måste köpa abonnemang för att få ladda. Jag tog hela långkurvan utan att röra ratten. Vilken bil! Testa igen. Men grejen är... Grejen är att du måste köpa abonnemang för att få ladda billigare. Nu kan jag kolla på heads-up-displayen också samtidigt i svängen här. Vet du vart du ska då? Hur fort det går nu? Hur fort går det då? Jag vet inte. Jag slagit av, tror jag. 14 kilometer till. Men alltså det här grejen att du måste hålla på köpa abonnemang för att få ladda billigare när du är ute på landsväg. Dumheter. Det är dumheter. Alltså titta på Tesla. Köp bilen, det ingår att du får ladda billigt hela bilens livslängd.
Alltså det här är inte klokt. Nej. De håller på med de här olika abonnemangen. Det är dumheter. Ta betalt för bilen och sen så ska det ingå att man ska få ladda på Ionity och vad de Jag förstår abonnemangen på ett sätt. På det att man kan välja bort abonnemanget om man är så här, men vet du vad, jag kommer alltid ladda hemma. Då vill man inte betala. Men sen samtidigt så här, 89 kronor i månaden. Och sen 99 spänn i månaden. Varför ta 99 spänn i månaden? Vet du vad, lägg på 3000 spänn på bilens pris och bjud på det där. Ja, alltså, det är bara larv. det ska ingå att man ska kunna, i och med att Ionity är en del av Volkswagen-koncernen, då ska det ingå. Så det här är, jag gillar inte den här utvecklingen. Nej. Men nu ska vi ta betyg tycker jag. Ja, nu har vi pratat sönder oss om den här bilen. Vi kan inte prata mer om den här nu. Den här bilen skapar inget ha-begär hos mig. Men för de som är intresserade av den här typen av bil så kan jag säga att den är en alldeles utmärkt bil. Men mitt känslobetyg blir ju lågt. För att jag får inga känslor helt enkelt. Men kan du få en känsla Jag är känslokall. Kan du få känslor för en familjebil? Ja, om den är fräsig. Tycker jag att jag kan få det. Jag har ju en Q8, är ju egentligen en... Ja, det är det. Den gillar jag ju. Jag säger att på min känsloskala så får den här bilen 3,5 points. Vad sa du nu då? Ja, men det var väl rimligt. Alltså, den är ingen känslostorm. Men jag tycker men alltså, det är en bra bil. Alltså, den känns välbyggd och jag tycker den är jättesnygg. Och oavsett vad jag gav ID4 den gången så skulle jag välja den här för ID4. Jag tycker den är snyggare. Den här svart med lite svarta fälgar. Svart. Det är snygg. Och interiören känns lite mer påkostad med det här lädret och alltihop. Det finns massor med olika 3,5 points. Ja, interiörversioner finns det massor att välja mellan. Ja. Jag ger den här 8,5. Åh jävlar! Ja, men det är en genomförnuftig, jättebra familjebil. Men den har... Satan Alrik, 8,5 points. Visst är jag duktig? Ja, det var inte, du var inte blyg. Nej, jag är inte blyg. Herregud. Då studsar den här upp ganska högt på våran lista. Den lägger sig någonstans lite översiktligt. Det ska den göra. Det här är en riktigt bra bil. Ja. Nu ska vi äta någonting. Ja, vad äter man när man kört runt i en Skoda? Är det någon sorts östeuropeisk, ska vi tro? Östeuropeisk gryta. Eller ja, det vet jag inte. Eller Gulasch känns inte rätt. Nej, det tycker inte jag heller. Knödel av någon slag. Kan det vara en knödel? Fan, får man tagit knödel? Det går inte. Ja. Vi åker först. Vi åker Laura, okej Laura. Navigera till en restaurang. Där, trycker där. Laura, navigera till en restaurang. Laura, svara. Laura. Man måste trycka in knappen och säga Laura. Okej Laura, navigera till en restaurang. Nödsamtal vart det då. Nu håller vi på att ringa 100. Nu ringer vi 112 typ. Nej, det gör vi inte. Nödsamtal. Shit, jo det gör vi. Tryck på nödsamtalet har avbrutits manuellt. Så hungriga är vi inte. Vet du vad? Laura, navigera till en restaurang. Nej, men det där var ett jättebra avslut. Avbryt. Vi struntar i Laura. Så, tack.